Fan vad gött. Aj, helvete vad det där för skött. Får boll. Yeah, bitches. Jag var i Sörbäckens största talang en gång i tiden. Visste du det? Ronaldinho of the North kallar de. Aj! Ja, det är sån jävla bra teknik. Lite snyggare tänder kanske än han, men samma teknik. Kan vi få bollen då bara? Ja, exakt. Vi spelar här. Vi är mitt uppe i en straffläggningsmatch. Kom igen. Vill du se något coolt, Thomas? Bicicleta. Jävlar! Fan, hur gick det, Leif? Ah, fuck! Gick det? Nej, men släpp ditt jävla ägg! Fucking gick bryt det? Nyckelbenet! Har du brutit nyckelbenet? Ja! Kom här. Släpp, släpp! Ja. Snygg bicicleta! Leif! Åh, den där jävla idioten alltså. Åh, oh, jag är så trött på grannen med den där jävla flintskallen. Fuck, vad ont jag har. Ah! Varför spelar ni med en sån här jävla skitboll? Helvete, är det frågan om? Ser du vad du har ställt till med? Och Ken, du får leka med bilden en annan dag. Förbannade satanistjävel. Och tålamod som bara vill vara glad och god.